Nei, hallo allihopa og velkomna til en ny Let's Play på Castlevania. Så ja, ni kanske undrar hur fan ska du alldeles klara detta? Det här är ett svinsvårt spel och allting sånt där. Innan det då så körde jag faktiskt igenom detta. Så det här är andra gången idag jag försöker känna igen detta. Så. Men så körde jag på riktigt NES. Och detta är ju på emulator. För jag kan inte spela in på riktigt NES, för jag har inte något capture card för det. Så det skulle jag behöva. Men så länge så kör jag detta på emulator. Och jag kör detta vid typ perfekt tillfälle, för nu är det Halloween. Och då det här är ett lite Halloween-aktigt spel typ. Det är massor med zombies och spöken och Dracula och skit. Och så ska vi gå runt och döda massa människor. Så det här borde kunna gå bra. Jag fastnade typ på en bana i den här femte banan. För ni som har spelat detta. För det är den svåraste banan i hela spelet. Ni får se sen när jag kommer dit. Vilket är mellan. Så ni ser där uppe, nu kommer vi till stage 2. För vi klarar stage 1. Och varje värld har tre stages. Och i tredje stagen så finns det en boss. Så förhoppningsvis kommer detta gå bra, men jag vet inte. Jag har spelat in den här spelet en gång innan och nej, jag spelar inte in den för jag fastnade på värld 4. Så. Ja. Men förhoppningsvis går det rätt bra hittills, bara att jag har ett så onödig skada. Som tur är så är inte det de senare banorna. Där typ, det är så jävla unforgiving så det är helt jävla otroligt. Men. Ja. Här i första och andra världen är väldigt lätt. Så. Men sen i tredje så börjar det bli lite svårare. Och jag skulle ha haft något annat item förutom klockan här. Ah, ja. Och vi ska ha två liv på den varje gång vi slår den. Här. Fladdermusen. Det här bossen är extremt enkel. Ja. Den är lätt helt enkelt. Ah, ja. Det här går inte bra. Så jag borde kanske berätta lite om. Okej, det där var dåligt. Jag hatar den där bossen någon anledning, men ja. Så var det. Detta spelet går ut på det att man ska klara igenom banor och komma till Dracula. Vilket är sista bossen. Och jag ska göra så här nu, bara så att jag håller koll på tiden. Det tog 3 minuter för mig att klara första världen. Jag vet inte hur många världar jag ska försöka klara i varandra avsnitt, men jag ska försöka köra 11 minuter för att spelet är kort. Så ja. Som kort. Det är kort som kort. Fast i första avsnittet så kör jag nog de tre första världarna. Och sen så kör jag nog en värld i varenda avsnitt. För sen börjar verkligen det bli svårt. Kanske värld 4. Det kanske jag skulle klara av. Men värld 5 skulle jag behöva en hel jävla video för. Kanske inte värld 6 heller. För värld 6 är inte heller speciellt svår. Det är just värld 5 som är jättesvår då. För nu är vi typ värld 2 här. Kan man ta och säga. Eller ställe 2. Hur man ska säga. På bana 5. Så. Så då har man de här. Först så får man en liten piska. Och sen så får man typ en längre. Som jag har just nu. Sen ser jag har en längre piska. Och. Oj. Fast nu dog jag så då måste jag börja om allting. Sen finns det olika items som man kan plocka upp. Som ni har sett, jag plockar upp en klocka och en kniv. Så vad klockan gör är att det stannar allting. Den är väldigt användbar. Sen har vi kniven då som skjuts sådär. Och det är det sämsta vapnet. Det är det som skadar minst och allting sånt. Sen har du ett kors. Som typ går och åker fram och tillbaka mellan skärmen. Och skadar fiender många gånger. Sen har du.
det heliga vattnet som är typ overpowered. Eller det är det bästa itemet. Det är, vad heter det? Jag glömmer bort vad det är. Heliga vattnet, eller holy water. För den kommer ju använda många gånger. Typ med typ failure och sånt där. Nej, på sådana här typ svåra bossar så kommer jag använda det. För det typ stannar fienden typ. För det är lite stund. Och det är superanvändbart. Och sen har vi yxan som skjuter typ sån här en båge typ ner. Den är inte heller superbra. Och jag tror det är typ alla items. Sen har vi den där botten som jag tog upp i första världen. Vilket är typ en... den gör så att den blir typ osynlig och allting sånt. Nu är vi på sista banan i värld 2. Och holy water finns i detta rummet. Just detta rummet då. Det här rummet är jobbigt. Jag skulle använda min klocka där. För det är därför jag vill ha klockan. För då kan man stoppa dem där och det så att det gör det mycket enklare. Jag fick det, men ni såg det, så där ser holy water ut. Och detta spelet har väldigt bra musik. Tycker jag. Vi väntar till nästa. Så. Det är egentligen inte så svårt att komma förbi det. Det är bara jag som är typ jättekonstig, jag tycker det. Ah, ja. Det går väl bra hittills antar jag. Det skulle dock kunna gått bättre. Där såg ni en sån där grej förresten där det stod typ 2 på. Den gör så att när man har ett item så kan man kasta 2 gånger så att det finns 2 sådana saker på skärmen. Vilket man inte kan annars, för man kan bara ha en sån sak på skärmen då. Och sen finns det en som man kan skjuta 3 saker på skärmen och det är så jävla användbart alltså. Yeah. Men vi har inte den bästa piskan just nu och det gör mig lite sad. Jag tror vi får den typ här då. Man får bättre piskor genom de där grejerna som precis föll ner där. Yeah, jag känner igen alla de här delarna. Nu har vi inget item här, så... men den bossen är inte speciellt svår ändå. Så då kommer jag säkert faila på den. Nej, det gör jag inte. Det går faktiskt mycket bättre än jag trodde det skulle göra. Men du, det här är typ den lättaste bossen i spelet. Med dusahuvudet. Om du har holy water så tar du inte skada på den. Fast det är många som är många bossar. Vi måste typ använda ett speciellt trick. På en bland den svåraste bossen i spelet för att typ kunna klara den. Annars är den typ jättesvår. Jag var tvungen att använda det med att köra igen... förut i alla fall, för jag satt fast på den. Det är den bossen i värld 5. Det är dock inte den jobbigaste delen med den banan. Det är typ det... eller jo, det... den och det ställer precis innan man kommer in där. Det är typ det jobbigaste. Så nu börjar alla fiender skada 3 sådana där grejer istället för 2 som vi gjorde i de 2 första världarna. Och sen i värld 5 och värld 6 så kommer de skada 4. Och då alla fiender kommer skada 4. Och det är superjobbigt. Det är det som gör det liksom värld 5 så jävla svår. För det är de svåraste fienderna. Och sen har du att du ska tappa mest liv och skit. Om inte de bara hade varit med så att det inte varit så. Då hade rätt spelat ganska lätt. Att man tog 2 skador varje gång man... Ja. 2 så här liv typ varenda gång man blir skadad av en fiende. Då hade detta spel varit mycket enklare. Då hade det inte varit ett av de svårare spelen till NES som detta är nu. Så man känner sig stolt att man har klarat detta. Fast det har jättemånga gjort, för det är inte så svårt som alla säger att det är egentligen. Det är svårt, men inte så svårt som alla säger att det är. Vissa brukar säga att det är det svåraste spel på NES. Jag håller verkligen inte med om det. Det är Ninja Gaiden. Jag har inte spelat 1:an och 2:an. Nej, men 2:an och 3:an. Men det finns väl 3 till NES. Jag tror alla de 3 till NES i alla fall. Fast jag bara spelar 1:an och 1:an är skitsvår. Jag kommer till värld 4. Och typ kommer till bossen där. Men jag kommer inte längre. Jag klarar inte den bossen. Det är supersvårt i spelet. Sen har du Ghosts and Goblins. Det är också svårare än detta. Tycker jag.
Dock vet jag att detta spelet är fan bra och det är inte Ghosts and Goblins. Så det är ett väldigt dåligt spel, tycker jag. Och jag hade velat ha kvar Holy Water där. Men nope, jag visste inte om att det fanns en klocka där. Så jag fick ta den där klockan istället. Men klockan är rätt bra också. Typ tredje bästa. Efter korset och vad heter det, Holy Water. Yeah. Men yeah, så Colorado håller ju på med Castlevania 2. Jag tror sista avsnittet kommer upp. Men denna videon kommer upp, då har inte sista avsnittet kommer upp. För det är första videon i denna serien, men den andra videon uppe i denna serien, då har hela den serien tagit slut. Nu har jag spoilat det också. Fast ja, fast jag tror han sa det. Så jag tror inte det gör så mycket. Och vi dog där, riktigt tråkigt. Oh my god. De här finderna är jobbiga. Det där är en bland... Seriöst, vad är det jag håller på med just nu? Jag tar skada till höger och vänster. Oh shit, jag behöver det där. Oh my, jag har ett liv kvar. Skojar du? Varför går det så dåligt för dig? Jag vet inte. Ah, ja. Det duger. Vi är typ framme vid bossen nu också. Jep, det är vi. Oh shit. Ja, vad håller jag på med där? Ah, ja. Pff, det här går bra. Yeah. Det här går inte speciellt bra liksom. Kom igen då, kör. Oh shit. What the fuck? Han skjuter ut, det känns som han skjuter ut mer i denna version, i USA-versionen. Han var redan i Paul. Jag vet inte om man gör det, men det känns så. Vad har vi indication? Man ska skjuta ut ju. Oh my god! Jag tappar ju liv till höger och vänster. Det här går superdåligt. Åh, men varför hoppar jag där för? Ja, jag klipper. Snart tillbaka. Ja. Okej, nu ska vi se. Så ja, och den där saken gör den osynlig. Och därför fick jag en kniv. Nej, yeah. Så nu är det boss. Varenda bossen är enklare. Oh shit. Shit! Okej, där så dog en och nu är det bara en kvar och där så dog den. Så yeah, nu har vi klarat tre världar. Så yeah. Jag kommer inte säga hejdå med de här delarna, så det... Ja. Yeah. Så det här kommer bara vara löpande band. Men yeah.